finns det konst all för tomt för att bära. Blir prövningen stunden för svår, finns det ingen som ser dina dagar och ingen som nöden din förstår. Men någonstans bland alla skuggorna står Jesus för att hjälpa dig nöden, står han där. Se du efter skall du finna att där står han för att lätta alla bördor som du bär. Har ni brusna förhoppningar skugga förvandlat din dag ut i natt? Kanske allting syns dig förgäves. Kanske morgon har kommit för solen, så livet syns mörkt för din del. Är du bitter i hjärtat kan hända att drömmen om lyckan slår fel. Med någonstans en